några minuter på färjan så är man över på Marstrandsön. Vi skulle dit ut för att gå vandringsleden runt ön. Det är inte ljus så många timmar den här tiden på året, så vi hann inte titta till den gamla byn med alla de fina gamla träkåkarna. Staden har anor ända tillbaka till tidigt 1200-tal. Nej, vi skulle ut och vandra och så här kom vi att gå. Först hela vägen upp till Skallens fyr. När vi kom till nålsögat nummer 1 på kartan vek vi av höger och in och upp på ön. Och så bort till fästningen. Vandringsleden går i en bergig och dramatisk terräng. Eller ja, dramatisk. Inte så att det på något sätt är farligt någon gång, men det är fasligt vackert. Det var många ute på leden denna dag. Härliga 10 minusgrader hade lockat ut folk. Nåja, vindstilla och sol gjorde att det var riktigt skönt här på sydsidan av ön. Där ute i bakgrunden syns fyren Pater Noster. Det var ett gigantiskt arbete man hade lagt ner på denna vandringsled. Klart tummen upp. Vi passerat Skallens fyr som vi ser i bakgrunden och vi började ta oss längs med den skuggiga, iskalla nordsidan av ön. Ny skyltning nu. Nu är vi nära nålsögat här. Ja. Kan du se? Ja, det är röda ringen här uppe så att det är någon kilometer kvar. Nej, eller ja, ett par hundra meter med. Ja, kör på. Okej. Så kom vi då fram till nålsögat som påstods vara trång och smal. Naturligtvis skulle vi byta plats mitt in i nålsögat, allt för filmningens skull. Här blir det ännu trånga. Ja, precis. Din ryggsäck här vet jag att du knappt kommer igenom.
Nu hade vi börjat ta oss inåt ön och passerar här Sankt Eriks park och bänk. Nu fick vi också en fin vandring över berget i solnedgången. Nu tog vi oss med långa kliv bort emot Karlstens fästning som blev färdigbyggd i slutet på 1600-talet. Det här, mina damer och herrar, är en riktigt fin tur. Den får en stark 4 i betyg. Vandringsleden runt ön är ungefär 5 km lång. Med extra svängen vi gjorde på slutet är den ungefär 7 km.